わけだよね。Gasar ju så in i helvete, hon flyger fram.
det jävla mjukt. Kom igen Raymond. Det gick ju. Ja, men du kan nog vända den där ringen där framme där. Ja. Upp här då heller. Då åker ni här igen nu på den där borta. Men det såg nästan ut som det gick en väg här. Ja. Eller så såg jag fel. Nej, det var på kanske inga fel. Wow, säker nu. Jo, men här har de ju åkt bil. Jo, men här går den väg upp. Här går det bra. En väg innan vändplan, eller efter vändplan, det är den vi kommer upp nu. Jag vill åka ner och hämta vänta. Ja, innan nu. Vill åka ett varv till? Ja. Alltså, ni hinner åka ett varv till. Jävlar vad du blev lerig. Här framme. Mm. Men liksom, om du kollar vad låg min är, det är inte lätt att rappa. Nej, det var lite blött ner i där. Ja, jag hade ju inte åkt ner med den där. Nej. Så dum är jag inte. Har du fått träning nu, Raymond? Ja. Ja.